Lördagskvällens ritual, en digital kanal. De pratar om världen från stort till smått. Från politik till tarot, inget lämnas åt måfå. Från nyheter till stjärntecken, de reder ut att du inte hinner tänka. Vi bara undrar, vad händer här? Tarottanterna spår med kortens begär. I varje avsnitt en ny mystik. Vi bara undrar i vår veckorytmik. Konspirationer och nyhetsflöden, de gräver djupt, följer varje tråd. Med skratt och allvar de delar sin syn. Tarottanterna styr vår kvällsrutin. Konspirationer och nyhetsflöden, de gräver djupt, följer varje tråd. Med skratt och allvar de delar sin syn. Tarottanterna styr vår kvällsrutin. De säger vi är experter, vi bara undrar. Men deras visdom får oss att stanna och fundera. Med tarotkort och tankar så fria. Tarottanterna visar oss en ny sida. Vi bara undrar. Ja, goddag. Goddag. Har vi någon expert till hands? Nej, det är som vanligt. Det var någon som frågade Grock om det här med konspirationsteoretiker. Jaha. Om inte de borde kallas experter istället. Och det höll Grock med på. Ja. De har oftast rätt. Fast det har ju inte experterna, Nej. så fan vet. Jag föredrar nog att vara en vanlig sån där. Ja. Ja. Längden, storleken spelar ingen roll, säger de. Nej, absolut inte. Nej, men gå ett par mil i ett par för små skor ska du se. Jäklar, då blir det inte roligt inte. Men den största fruktansvärda händelsen den här veckan, eller förra veckan, det var att Gunilla Persson, hon har haft ett outhärdligt, men hon har fått dotterns stöd i varje fall. Ja, men det är väl väl. Ja. Ja. Hon bröt handleden. Nej, men upp Balanta. Ja, hemska tankar. Ja. Japp, från det ena till det andra. De säger att Trump tar från de fattiga. Det är en omvänd Robin Hood alltså. Men det står det Estelle, hon har fått en present hon. Ja, det ska hon väl ha. Ja, en superlyxig gåva till Estelle. För 4 miljoner. Undrar vad hon fick pengarna från till den. Hon är en av våra största bidragsmottagare, så den har du och jag gett bort till henne. Hon fick en båt tyvärr. Nu fick hon en båt. Ja. Ja. Och våra politiker har sett till att sänka skatten för sig själva och det blir lite dyrare för barnfamiljerna istället. Så jag vet inte om Trump är så unik. Det var det jag försöker få fram med det här. Nej, det är väl så det fungerar. Ja. Sen undrar jag, står det i svensk media att majoriteten ogillar Trumps budget, så har de nog bara vänt på orden. Ja. Vi kanske behöver en sån här. Jaha. En liten bakterie behöver vi, förstår det. Nej. Han bajsar guld när han äter giftiga metaller. Nej men gud, så bra. Ja. Vilken himla bra uppfinning. Är den en sann, undrar jag då? Ja, alltså, den är tydligen sann. Det fanns en så bra dokumentär på svensk tv och den hette Tarmens guld, eller Guldet i tarmen. Och den var så bra så den har de tagit bort. Ja, det kan jag inte. Alltså, jag har sett den. Ja, jag har sett den. Ja, Den var jättebra, flera år informativ och fruktansvärt spot on. Det var ingen expert som hade uttalat sig där, inte så det. Ryssland kanske också behöver sådana där inga bakterier då. För nu stjäl de bilar och ger till den ryska militären. Men de har avancerat. Ja, de har ju gått från kylskåp. Ja, och bröstpumpar och Ja. alltihopa till bilar. Nemas problem. Ja, fy fan, den där ryssen. Och sen så har de hittat en svensk nazist i Ukraina. Jag trodde inte det fanns några nazister i Ukraina. De är svenska, de som är det. Ja, fast han är ju inte där, han är ju död. Men det finns ju fler då. Det är fler svenskar som dör i Ukraina än tidigare. Jaha. Ja. Ja. Och det jag undrar över det att de säger att dödstal bland svenska frivilliga soldater är på uppgång. Det låter ju nästan som att det vore något positivt, och det vet jag inte om jag tycker att det är. Det är fler svenskar som dör nu än tidigare.
de flesta och därmed nya och outbildade. Kan man säga att man är soldat om man är outbildad? Eller är inte det någon sorts titel om man har en utbildning? En bra fråga. Ja. Det har jag aldrig funderat så hårt på. Nej, jag bara undrade lite Ja. där. Mm. Om de åker dit istället för att göra lumpen, då kanske de... Ja, det finns en del som har gjort lumpen. De tycker att har fått en romantiserad bild också av kriget. Ja, det är klart. Men De de är har inte viftar med flaggor och dansar på gatorna. Så det är klart som fan de har fått det. Ja. Och de utbildade har större chans att överleva än de outbildade soldaterna, står det också. Mm. Det kan ju vara sant. Det kan ju vara sant faktiskt. Ja, Ja, Trump säger också saker. Han är ilsken. ja men jag Europas tycker det här, är, vindkraft dödar fåglar. det här är riktigt, riktigt bra. Han sitter ju och säger det. Ja. Sen kan man ju se den bättre varianten av den filmen. Men Ja. han gör det faktiskt på riktigt. And the other thing I say to Europe, we will not allow a windmill to be built in the United States. They're killing us. They're killing the beauty of our scenery, our valleys, our beautiful plains. And I'm not talking about airplanes. I'm talking about beautiful plains, beautiful areas in the United States. And you look up and you see windmills all over the place. It's a horrible thing. It's the most expensive form of energy. It's no good. They're made in China, almost all of them. When they start to rust and rot in 8 years, you can't really turn them off. You can't bury them. They won't let you bury the propellers, you know, the props, because there's a certain type of fiber that doesn't go well with the land. That's what they say. The environmentalists say you can't bury them because the fiber doesn't go well with the land. In other words, if you bury it, it will harm our soil. The whole thing is a con job. It's very expensive. And in all fairness, Germany tried it, and wind doesn't work. You need subsidy for wind, and energy should not need subsidy. With energy, you make money. You don't lose money. But more important than that is it ruins the landscape. It kills the birds. They're noisy. You have a certain place in the Massachusetts area that over the last 20 years had 1 or 2 whales wash ashore, and over the last short period of time, they had 18, okay? Because it's driving them loco. It's driving them crazy. Now, windmills will not come. It's not going to happen in the United States. And it's very expensive. And I would love to see. I mean, today I'm playing the best course, I think, in the world, Turnberry. Even though I own it, it's probably the best course in the world, right? And I look over the horizon and I see 9 windmills. It's like right at the end of the 18th, I said, isn't that a shame? What a shame. You have the same thing all over Europe in particular. You have windmills all over the place. Some of the countries prohibit it, but people ought to know that these windmills are very destructive. They're environmentally unsound, just the exact opposite. Because the environmentalists, they're not really environmentalists. They're political hacks. These are people that they almost want to harm the country. But you look at these beautiful landscapes all over the world. Many countries have gotten smart. They will not allow it. They will not. It's the worst form of energy, the most expensive form of energy. But windmills should not be allowed. Okay. Han är sölig. Han är tjatig. Jag fick sätta på 1,5 gånger hastigheten. Tack Martin Stensö som textar den där. Han har det på sin kanal så ni kan se den med svensk text. Men kör 1,5 gånger hastigheten för han säger allting 52 gånger. Men den där kan man ju titta på i Ja, varje fall. Den är ju lite där kan man rolig. njuta. Ja. Och han säger ju också i den här halvtimmasändningen att miljömupparna, de är ju anti-miljö. Och det Det har ser han man ju fan ta mig väldigt rätt klart i. och tydligt Ja. på den vänstra bilden här. Ja. Ja. Och på den högra ser vi resten. Där ser vi den ekonomiska katastrofen. Ja. Ja. Och fransoserna, de tycker det var en förnedring, en total dessutom Ja. förnedring av Ursula. Ja. De är också lite trötta på EU. Ja, Det är inte bara Sverige. nej, Nej. det är jävla EU. Hon säger ju mycket förståndiga och bra saker. Ja, hon är så duktig så. It is divided into 3 years, so during his term, 250 per year. And indeed, we still have too much Russian LNG that is coming through the back door again to our European Union, and some Russian gas and oil still in the European Union, which we do not want anymore. We want to absolutely get rid of Russian
fossil fuels. And therefore, it is much welcome to purchase the more affordable and better LNG from the United States. And there, approximately our estimation is that we can do 250 per year over 3 years. Ursula. Ursula! Ja, uträkningen där. 3 till 4 000 dollar per EU-medborgare kommer det här avtalet hon har Och skapat. 3 till 4 000 dollar är i dagsläget minst 30-40 000 dollar. Ja. Pengar, kronor. Kronor, ja. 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 Mm. Alltså, ja. Men- Men hon har inte rätt att göra så här. Nej. Och Viktor Orbán ifrågasätter det här väldigt mycket. Vad 17 kan man göra det här? Liksom, var ska man få pengarna ifrån? Och vilka har bestämt? Liksom det. Ja, det är bara, vems vägnar gav hon samtycke? Nej, det skiter sig nog, tror jag. Ja, det tror jag också. Det men tror det är jag väl också. wakey för mugglarna. Ja. Om de får höra det här överhuvudtaget. Det är väl ingen som står i Aftonbladet Inte Expressen, va? direkt. Ja, det är för jävligt. Tro vad lille Putin har att säga. Трамп с его характером, с его настойчивостью, он наведет там порядок довольно быстро. И все они, вот увидите, это произойдет быстро, скоро. Все они встанут у ноги хозяина и будут нежно помахивать хвостиком. Все это станет на свои места. EU fortsätter öka pressen på Ryssland. Ja. Nej. Nej, hon står och säger vi vill inte ha någon rysk energi. Nej, säger Ursula. Och vi måste sätta fler sanktioner. Och det skiter totalt Ja, i. men vad fan, det är ju EUs befolkning som hon sätter pressen på. Ja, Jag menar, när man trycker upp t-shirts det står i princip våga vägra vind från öst. Ja. Då stänger vi ner våra vindkraftverk. Nej, men det är ju vi som betalar. Ryssen är ju självförsörjande. ja. De har inga problem med det här. Skit väl i det där. Ja, nej. Vi hade en liten film till här, va? Madame Roswell. Jag har av Europeiska rådet utsetts till ledamot av Europeiska kommissionen efter det att Europaparlamentet vid omröstning har lämnat sitt godkännande. Jag förbinder mig högtidligen att jag vid utövandet av mitt ämbete ska iaktta fördragen och Europeiska unionens stadga om de grundläggande rättigheterna. Att jag ska fullgöra mina uppgifter med fullständig oavhängighet i unionens allmänna intresse. Att jag vid utförandet av mina uppgifter varken ska begära eller ta emot instruktioner från någon regering eller någon institution, organ eller byrå. Att jag ska avhålla mig från varje handling som är oförenlig med mina skyldigheter eller med utförandet av mina uppgifter. Jag konstaterar formellt att varje medlemsstat enligt fördraget om Europeiska unionens funktionssätt har en skyldighet att respektera kommissionsledamöternas oavhängighet och inte söka påverka ledamöterna när de utför sina uppgifter. Jag förbinder mig vidare att såväl under som efter min ämbetstid respektera de förpliktelser som följer med ämbetet. Särskilt skyldigheten att iaktta redbarhet och visa omdöme vid mottagandet av vissa uppdrag eller förmåner efter ämbetstiden. Du vet, den rösten bar inte. Nej. Den är väl ett väldigt tydligt tecken på att hon trodde inte riktigt på det här själv. Helt otroligt. Hon mår dåligt. Ja, det Eller han, eller vad är det? Ja, jag vet, jag är inte säker på vad det är för någonting, jag på att säga. Det vet man väldigt sällan nu för tiden. Nej, men alltså, tillträder i kommissionen och jobbar absolut inte för det land de kommer ifrån. Det land som har betalt henne till att sitta när de satt i parlamentet. Då. Det var det land som har försörjt henne. Ja, absolut. Nej. Nej, Ursulas handplockade kommission. Det är inget bra betyg att handla där. Nej. Nej. Det finns mer människor som har lite åsikter.
European Union is modeled on the Soviet Union. The Soviet Union claimed to be a democracy. Why? Well, it had a parliament. But the parliament had no power to actually come up with laws. All the laws were written, predetermined by the unelected Politburo. Well, that's exactly the setup they chose for the European Union. And we started working on the digital euro. So sadly, there are people who still love the Soviet model. Most central planners love it, and the central banks are central planners. But really what we do need is a different form of government intervention which doesn't do this micromanagement so that people then can freely act. I believe the best design is to have as many small local banks as possible, and we don't really need a central bank. Ja, vad säger man? Astrid Lindgren har inte fel, säger man. Så har hon inte. När människor med makt slutar lyssna på folket, då är det dags att byta ut dem. Eller gräva ner dem. Det går bra. Det går bra. USA attackerar EUs censurlag. Orwellskt. Ja. Ja, fast det är väl lite så. Ja, jag kan inte andra än hålla med. I Europa döms tusentals för brottet att kritisera sina egna regeringar, skriver amerikanska UD på X. Det här Orwellska budskapet kommer inte att lura USA. Som om inte de har varit lätt taskiga mot sina egna medborgare också då. Men så stod det inte, det var jag. Ja. Censur är inte frihet, fortsätter departementet och hånar ett inlägg från Frankrikes FN-representation. Där det uppges att europeer har yttrandefrihet men inte frihet att sprida olagligt innehåll. Och vem avgör vad? Ja, det kan man undra. Ja. Uttalandet hänvisar till EUs så kallade Digital Services Act, DSA. En lagstiftning som sedan 2022 reglerar innehåll på nätplattformar som X och Meta. Lagen handlar i själva verket om att skydda europeiska ledare från sina egna medborgare, konstaterar amerikanska UD. Ja. Och där tror jag inte de har fel. Nej, det tror jag heller att de har. Ja, England, där går de ju all in för det här alltså. Yttrandefriheten över i Storbritannien. Här var den brittiska och så vidare och så vidare. Men det officiellt Storbritannien, alltså, de har alltså tillsatt en speciell styrka som ska övervaka vad folk skriver på nätet. Jag undrar då, hur fasen är de funtade som vill jobba med sånt? Ja, det kan man låta undra. Man får absolut inte kritisera massinvandringen i varje fall. Det är ajabaja. Ajabaja. Men Trump... Det satt han i Skottland och sa Trump. Ja. Han dividerar ju om massinvandring och talar om hur duktig han var. Ja. Och, Ja, han träffade ju Starmer där då, i Skottland. Hör vad Starmer sa om yttrandefriheten. Free speech today. Well, free speech is very important. I don't know if you're referring to any place in particular. Perhaps they are, but we've had free speech for a very, very long time here, so we're very proud about that. Han fick säga vad han vill i alla fall. Ja, det var inte illa. Insatsstyrkan höll sig hemma den stunden. Ja du, och Ebba Busch, hon är också inne på den här linjen alltså. Man ska inte få kritisera Israel, säger hon, enligt hets mot folkgruppslagen. Men Israel är väl ingen folkgrupp? Hon säger visst att det är det. Det kan man undra faktiskt. Ja, hon kanske behövde lära sig lite nyheter. Det är ett land i hjärtat. Ja, men själva får hon säga vad hon vill. Minister i Gaza, Israels kulturarvsminister Amar Blablab, väcker nu ny kritik efter att ha berättat att regeringen arbetar för att utplåna Gaza och stjäla hela området och förvandla det till judiskt territorium. Tidigare har han krävt att de palestinier som överlever folkmordet ska skickas till Europa. Men Ursula säger att vi bestämmer själva vilka som får komma hit. Ja. Ursula sagt. Ja, men det är lite lustigt om man läser New York Times där från 1899. Det står där att de ska, alltså sionistkonferensen där har bestämt att de ska kolonisera Palestina. Fast samtidigt många israeler, judar och säger att Palestina finns inte. Palestina har aldrig funnits. Så kan de då säga att de ska kolonisera något som inte finns? Det är intressant. Ja. Det kan man undra. Ja, det kan man verkligen. Då hamnar vi på Epstein och Trump. Ja, där hamnar man ju förr eller senare hela tiden nu i dessa tider. Ja, jag säger bara att jag är lite trött på alla som sitter och häver ur sig att Trump har varit på Epstein Island och sådana här saker. Alltså. Jag börjar tröttna på det.
Vi vet inte vem som har varit där. Nej. Det har ingen aning om. Nej, men i vilket fall som helst, så han har ju flugit med mot Epstein-plan. Ja. Ja, och det gjorde han innan Epstein köpte ön. Jaha. Ja, så att det kan ju inte ha varit, kan ju inte åkt dit då, för Epstein ägde ju inte ens ön. Han kan ju åkt dit, men då var det ju inte Epstein Island. Nej, det var det inte. Ja, nej, men det är så mycket skitsnack. Jag är lite nyfiken på varför det har varit de här kovändningarna. Ja. För jag tror ju fortfarande att det kommer att bli bra med hjälp av den oredan som Trump ställer till. Sen är inte han någon jävla Jesus. Nej, men... gud, det finns saker att kritisera honom för, Ja. absolut. Men kritisera för sånt som vi faktiskt vet. Ja, inte bara Eller lögner någorlunda och vet. tyckanden. Ja. Nej, men så är det ju. Ja, men- Vi vet ju inte vad vi vet egentligen. Inte, nej, det vet vi inte heller. Men Julian Assange hade blivit tillfrågad om han hade smuts på Trump. Men han sa nej. För det finns inget där. Nej, och tänk så här. De försökte ju sätta dit Trump-demokraterna. Ja. De har ju stoppat in honom i den ena rättegången efter Ja. den andra. Det här hade väl varit något att stoppa in då om det hade funnits. Ja. Så det talar väl för att det är fler demokrater än vad det är Trumpar på den där listan. Ja. About Bill Clinton, who went to the island 28 times. I never went to the island. Believe that Donald Trump went to the Palm Beach police and said, Jeffrey Epstein has young girls at his house, thereby beginning the legal process which would ultimately bring Jeffrey Epstein down. Den där Trump-grejen där, den var det när han landade i Skottland? Det vet jag inte. Nej, oavsett, det är nyss. CNN visar den där, men de tog bort den biten där han säger att Clinton var där 28 gånger. Jaha. Det visar inte de. Ja. Det här är Howard Lutnick som är Trumps handelsminister. Han köpte ett hus och var granne med Jeffrey Epstein. Han arbetar på World Trade Center och råkar komma för sent till jobbet den 11 september. Wow, han är också vän med Benjamin Netanyahu. Ja, där har jag ju mer funderingar på varför han jobbar som, eller är Trumps handelsminister. Där har jag mer funderingar faktiskt. Jag tror det är många som gör en walk of shame nu. Han kanske är en av dem. Jag hoppas på det. Ja, så har vi Ghislaine som de har snackat lite med. Hon har snackat med en massa folk och snackat om det ena och det andra. Ja, men jag tycker det är så roligt. Hon sitter ju fängslad för det här med trafficking och Epstein och alltihopa. Har hon inte pratat tidigare? Det är jättekonstigt. Fast nu vill de tydligen slippa straffet efter att man har snackat. Ja, det är väl straff nog att släppa ut några bland dem hon har skvallrat på. Då är det väl färdigskvallrat sen. Vi kan lyssna lite på vad hon har snackat om tydligen, sägs det. But since the Epstein case roared back into the headlines, Bill Gates has been unusually quiet, keeping his head down while the world scrambles to catch up on what we've been reporting for years. Epstein's network wasn't just about trafficking, it was about eugenics, depopulation, and the enslavement of the human race. Last week, Ghislaine Maxwell broke her silence from prison. She told us she was burnt by the elite, who promised her a sweetheart deal. She also said she remembers every name on the client list, and now she wants to testify before Congress. Then came the real bombshell, Bill Gates and the Butterfly Trust. Barely known until now, this shadowy group, forced to settle with victims, was heavily funded by Bill Gates. According to Maxwell, it was the beating heart of the Epstein and Gates' eugenics project. A covert breeding operation to clone babies born into slavery and seed the earth with elite DNA. Sick? Absolutely. But it gets worse. This wasn't fringe science, this was industrial scale eugenics. And the files Epstein left behind, his so-called insurance, allegedly show children used as raw material for experiments that make Dr. Joseph Mengele look restrained. The scale is massive. The evidence is coming. And Gates, he's scrambling because he knows what's in those files. Where they're taking our eggs. Virginia Gifford said that they wanted to take a baby from her. Your baby, but it would really be our baby. And we would have you sign a document that says... Clonade, very nearby in the Bahamas, made the first baby Eve in 2002, the same year I was taken there. Clinton banned funds being used for human cloning in 1997, 1 year after Dolly the sheep was cloned in 1996.
I met Michael Bay, who made The Island, the movie about cloning there. I also met many scientists. As we all know, Oprah visited the island. Oprah, who was friends with John of God, who ran a baby farm. Why did JP Morgan have to pay $290 million to the victims? And also, why was there $1 billion worth of human trafficking transactions found between Epstein and JP Morgan's accounts? What is being hidden underneath the island and New Mexico? I've been trying to work out the butterfly trust for a few years now. Recently, I realized the human hips are shaped like a butterfly. So if they were taking our eggs, it would make sense. It connects the dots of the butterfly trust. Den där första som pratade där, jag har en länk till X där den är 20 minuter lång, så han säger lite mer om det här. Jag lyssnade faktiskt på ett väldigt intressant inslag från Roseanne Barr som av någon konstig anledning är fan bättre idag än vad hon var för 20 år sedan. Jag vet inte. Jo, men det är intressanta människorna där ibland. Och hon hade där en tjej nu som har varit utsatt för det här med Epstein, håller på att skriva en bok. Och ja, det var intressant att lyssna på. Så vill man lyssna på något så tips. Ja, i varje fall Dan Bongino. Han har gått ut nu och sagt att han har varit med, han har sett så mycket skrämmande saker som jag tror aldrig jag kommer bli sig själv igen efter det här. Och jag vet inte om det har med det här att göra eller vad det har att göra med riktigt, eller om det har att göra med Russia Gate, men jag tycker det låter mer skrämmande om det är det här han har. Russia Gate är väl ingenting som går in i benmärgen och skakar om? Nej, jag säger det också, det är inte det alltså. Så ja, vi kommer att få det svar vi alla förtjänar, säger han i varje fall nu. Okej. Ja, okej. Jag förtjänar alla svar. Ja, absolut. Sen vet jag inte om jag vill ha dem. Nej. Vi kikar lite på lite mer film. Okay, this is not speculation. This is documented fact. For years they told us Trump was the threat to democracy, but the real threat was the attempt to remove him. On December 9, 2016, inside the Obama White House, a classified meeting took place. Present were CIA Director John Brennan, DNI James Clapper, FBI Deputy Director Andrew McCabe, and several senior officials. Barack Obama was there, and what they discussed would become the most coordinated political deception in U.S. history. Just days earlier, an internal intelligence community report concluded Russia had not altered the outcome of the 26th election. On December 7, DNI Clapper reaffirmed it. Quote, foreign adversaries did not use cyber attacks on critical infrastructure to alter the U.S. presidential election outcome. End quote. But that wasn't the story the Obama administration wanted. So after that White House meeting, Clapper's executive assistant sent out an email. The order: prepare a new intelligence assessment, one that aligned with the president's request. That's right. Intelligence was politicized at the highest levels under the direction of a sitting president to frame the incoming one. They buried prior reports. They inflated the Steele dossier. They reversed conclusions, and they launched the January 6, 2017 Intelligence Community Assessment, used to trigger investigations, media hysteria, FISA warrants, and ultimately impeachment. It was a soft coup. Director of National Intelligence Tulsi Gabbard has now declassified the emails, memos, and reports. In her words, this was a treasonous conspiracy orchestrated by Barack Obama and carried out by key members of his administration. General Flynn calls it the greatest crime in American history. Others are demanding arrests, indictments, and immediate action from the DOJ, because if this stands, our constitutional republic falls. We now have names. We have documents. We have sworn testimony. No more theories, only accountability. My friends, we are all anonymous, and we speak for the silenced, and we are awake, and we are everywhere, and we will not stop until the truth
is reckoned with. Japp, så var det här Russia-hoaxet igen då. Ja. Ja, med Obamas inblandning och alltihopa. Vi får höra, eller också får vi inte höra vad Tulsi Gabbard har att säga. Ja, det här är helt outstanding. Multiple intelligence community assessments released in the months leading up to the November 2016 election concluded that Russia had neither the intent nor capability to impact the outcome of the U.S. election. On December 5th... We've been listening there to the Director of National Intelligence, Tulsi Gabbard, continuing on what has now been a multi-day effort, not only with public statements like this, but release of documents, to attempt to back up the quite extreme allegation that President Obama is guilty of treason and that he worked in some sort of conspiracy with Hillary Clinton, etc., in the assessment by the intelligence community at the time that Russia interfered in the 2016 election. Ja, jag måste ju säga att i ett land där man stämmer någon för att trottoaren var halkig eller vad fan som helst. Det hon sa i det här talet, sändningen var väl 25 minuter tror jag. Ja men herregud, de kunde ju stämma henne härifrån till månen och tillbaka. Ja, om det inte vore sant. Ja, så gör de när de censurerar oss. Ja, vad säger de i svensk media då? Trump hånar Obama, delar AI-fejkat gripande. Det tog de fram. Det var viktigt. Ja, och det gjorde han väl rätt i. Ja, ja. Men där tänker jag också, var det inte Trump som sa så här att vi ska införa överraskningsmomentet? Hur länge har han pratat om att de ska ta Obama? Ja, det kan man fråga sig. Vem kommer att vara överraskad? Ja, han säger också i svensk media att Trump kallar Obama förrädare. Obama svarar med iskall tystnad. Ja, det är väl svårt att svara något annat på det. Ja, och demokraternas budskap, låt Trump förstöra för sig själv. Ja, vi får se. Ja, Obama har nog lite grann i garderoben skulle man kunna säga. Ja, han har lite bagage. Ja. Exempelvis det här då, att han påstår att han har gått på Columbia University. Där en professor som har jobbat i 46 år aldrig har sett till honom överhuvudtaget. Det tycker jag är lite kul. Trodde han inte jag skulle komma fram. Nej, trodde han säkert den inte. Den här var ny, den hade jag inte sett förut. Beverly Eckert. Hennes man dog alltså i 9/11. Och så var hon och pratade med Obama och blev erbjuden 1,8 miljoner dollar. Ja, dollar. För att hon skulle i princip sluta och hålla på att utreda det här. Så flög hon därifrån och planet störtade. Nej, är det sant? Ja. Men hur kunde de göra så? Det står det nog sant. Står det i tidningen är det sant? Ja, nej, jag tror inte det stod i tidningen om man säger så. Och det här var nytt också. Obamas kock. Eller det är så att Obama när nu ska du inte sitta här och säga sånt. Ja, kock. Kock. Att Obama faktiskt var hemma när kocken drunknade. Ja, och han var väl OS-nivå simmare. Han var ju svinduktig simmare. Ja. Och det var väl 1 meter djupt eller någonting där han drunknade. Men förut har du sagt att han var inte hemma. Nej, men vad fan. Så han har nog som sagt. Kanske säger som Clint Eastwood. En dag kommer vi upptäcka att Barack Obamas presidentskap var den största bluffen som någonsin har skett. Ja. Så som sagt, han har nog lite grann att dölja som han inte vill ska komma fram. Ja, och här tänker jag, vad håller de på med? Ja, det kan man undra. Det kan man gott undra. Jag hoppar vi till Kanada. De här som hade hand om, som organiserade det här mot covid-mandaten. Är du inne på trackers nu eller vad är du inne på? Ja, trackers. Demonstrationerna. Protestdemonstrationerna där. De har blivit dömda nu. Den ena är dömd till 7 år och den andra 8 år. Bakom lås och bom. Kanada går från klarhet till klarhet. Utan tvekan, ja. De stämmer någon kyrka nu för det var en kille som har varit där och sjungit i kyrkan. Nu pratar vi den vanliga kristna kyrkan. Ja, och de hade inte liksom handlingarna för att låta honom få uppträda. Jag vet inte vad det hette, ett intyg. Han kanske sjöng falskt. Nej, han sjöng jättebra. Ja. Nej, jag vet inte vart jag skulle med det. Nej, det här är bedrövligt. Rosas pappa dog av extremväder. Han blev offer för klimatförändringarna. Ja, det var i Spanien alltså. Det här när det var såna översvämningar.
Min pappa avled inte, han blev dödad, säger hon. Ja, och det har hon ju faktiskt rätt i. Hon har troligtvis inte ens fel. Nej, inte ens det. Men det har nog inte med klimatet att göra. Nej, tänk när det går upp för henne, kanske förhoppningsvis någon gång går upp för henne att nej, det var inte några klimatförändringar, det var geoengineering. Som jag är helt övertygad om att det var. Jag är övertygad om det. Ja, det är jag också. Helt klart. Ja. Ja, kära. Alltså, men man sätter sig på trottoaren och demonstrerar så blir det alltid mycket bättre. Alltså jag tror vi pratade om rebellmammorna förut, men jag tycker att jag tycker det är bedrövligt. Så vi är bekymrade över våra barns framtid och visar vår förtvivlan i ett tyst vrål, säger rebellmamman Sara Nilsson. Alltså de skrämmer ju livet ur med stackars barnen. Ja, jag tycker skäms ta mig fan. Nej, men det jag känner är, om du nu är så förtvivlad, varför sätter du den inte in i ordentligt? För jag är också förtvivlad över att det är jättemycket tok. Men då försöker jag sätta mig in i det. Ja. Jag är bekymrad över våra barns framtid, ja men absolut. Men inte av samma anledning som dem. Nej, vi har väl grävt lite mer kanske. Ja. Och du, sen står det så här. Oljeföretagen som klimatrörelsen kämpar emot är mäktiga. Det handlar om väldigt mycket pengar. Vad kan man då som rörelse göra? Ja, det kan ju börja med att kolla upp vilka det är som sponsrar såna här aktioner som de sprutar färg på grejer och sånt här. Vilka är det som ligger bakom? Var är oljeföretagen? Jag tycker mig ha hört någonting om det. Det kan man undra. Det kan man undra. Katarina här förstår det. Hon säger att vi ska sluta och slösa på rent vatten. Ja, nej, men vi kan väl slösa på det smutsiga då. Ja, jag förstår att det här skulle komma, för det här har de pratat om på Davos eller WHO eller vilka det är som har pratat om det. Allihopa pratar om det. Jag fattar inte. Det var ingenting vi skulle bara tro att vi kunde få, inte? Nej, absolut inte. Så nu ska de börja tjafsa om det också. Människor säger jag bara. Jag blir trött. Och det här vi har 800 dagar på oss! Fan! Ja, fan! Och den här är inte också från idag. Nej, det är den 29 oktober 2018. Nej men gud, det är ju jättemånga dagar borta på de där 800. Rädda klimatet. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Ja. Undrar jag hur det är för de här campingägarna i Danmark. Har de också 800 dagar på sig att rädda rörelsen? Deras SMHI heter DMI. De har förutspått skyfall, så de har ju fått inkomstbortfall. Fast det har inte varit några skyfall. De är lika dåliga där som här och se. De vet inte vem som kör planen kanske. Nej, det är väl det som är problemet. Ja. Sen har de börjat med lite skojiga saker i Belgien. De har börjat med det här som vi bara har hört talas om. Ja. Det här är Jens. Han har lite att berätta. I'm standing here at the Belgian coast for this really first nice day in June. And let me tell you something about a certain town called Knokke at the Belgian coast. Is they're doing basically like what is called a climate lockdown. So on days that is too hot, Knokke, which is a town a little bit further from here. I'm not at Knokke right now. I don't care to go there. It's like they're considered the rich town on the Belgian coast, and so they're going to do like a climate lockdown. So on hot days, they're going to totally shut down the city, and nobody can come in anymore, just because they want to try it. And so that means they don't care about the local restaurants there, the local bars, the business people there. Just shut down, and no more people can come in because it's supposedly full. So this is the plan we've been warning all along, that we would do climate lockdowns. And now this Belgian city of Knokke at the coast is the first one going to start to implement it in the summer. So you just basically drive there and the highway is closed. It's absolutely crazy, and it's a dangerous precedent. It means as a citizen you can't go where you want to go anymore. That area is off limits, and it's a violation of your freedom, because you should be able to go anywhere you want to go in your country. This is public property, so this is a very dangerous precedent. I don't like this actually. So that's it for this video. I'll see you next time. Thank you. Bye bye. Jag plockar bort våra utsläpp, och det gör jag genom att ta ett kryddmått med vatten och häller tillbaka. Och det här är alltså vad som blir kvar när vi har stängt ner, när vi har utplånat Sverige. Vi existerar inte mer, vi andas inte, det finns inga svenskar, vi har ingen industri, vi har ingenting. Det här är vad som är kvar av utsläppen. Och vi ruttnar riktigt långsamt i jorden. För det kommer också spela en viss roll.
Så att vad jag vill visa med det här, det är proportionerna. Så att när man står och skriker om att om vi inte når våra klimatmål, Elsa, då kommer jorden. Och det är just därför som vi har den här kopplingen, och vi ganska enkelt kan räkna ut med hjälp av IPCCs alltså med koldioxidökningen per år och hur stor andel Sverige står för, 0,14%, och klimatkänsligheten, så kommer vi fram då till att det där som du nu tog ut där, tar vi bort det så kommer det påverka temperaturen vid seklets slut med 0,0027 grader. Det vill säga absolut ingenting. Kanske vore något från de klimatmorsorna. Absolut. Sätta sig in i. Ja, just det. Ja, så hoppar vi till Mexiko. Ja, där ska de ha biometrisk kurp-ID obligatoriskt, inklusive fingeravtryck och iris-skanningar och foton i en QR-kod. Med full lansering i februari 2026, säger deras World Economic Forum-president som är superkompis med BlackRock-vdn där. Så är det. Men ganska... Den var du inte beredd på. Nej. Nej, spionkackerlackor testas som nytt militärt vapen. Ja, alltså det här är ju ingenting som är nytt. Alltså just kackerlackorna kanske är det. Men under andra världskriget så Bill Bailey, han tränade alltså kråkor. Så de flög över till ett visst fönster som man pekade ut med laserpekare eller inte vet jag på annat sätt kanske. Och fäste en kamera med ljudupptagningsförmåga på fönstret. Var det folk där inne, då flög den bara förbi. Var det ingen där, då satte den fast kameran. De hade delfiner som simmar kilometervis ut i havet. Ja. Passerar då en massa med fiskstim. Men de fäster den här avlyssningssonden eller vad det nu är för något de fäster på den där båten som är där ute. Och så kommer de tillbaka för att få sin belöning, fisk. Men det måste vara svårare att dressera kackerlackor. Jag säger inte det. Ja, De har ju lyckats bra med fästingarna så de spionerar kanske inte. Nej. Men nu har de forskarna vet du, de är bra de har upptäckt en tarmbakterie som tar bort upp till 70% av PFAS. Till och med 75? Till och med 75, ja. Det låter väl i och för sig. Bajsar de guld också? Nej, det vet jag inte. Du vet vilken kombo. Ja, suveränt. Ja. Sen har vi kontantkaos. Ja. Det skadar turismen. Och det är klart det gör. Ja. Vi har ju Swish och så har vi ju våra kort. Vi betalar ju med plastkort hela tiden. Det gör man inte i utlandet. Nej. Och de kan inte ta ut kontanter. De har ingen Swish. Och de får betala höga avgifter för sina kortanvändningar. Ja, men det är klart som fanns det här bankomat som de säger är ett stort misslyckande. Ja. Det är väl hur jävla planerat som helst för att Skojar göra du? Sverige så fattigt som möjligt, eller hur? Ja. De har liksom räknat lite fel. Ja. Ja, det här är så absurt. Och jag har försökt komma fram till om det här stämmer eller inte. Och det verkar det göra, för det finns alltså en Wikipedia-artikel om det här. Det är från regeringskansliets arkiv, ett förslag från 1976. Jag kan dra några grejer i det här. För barn i vuxenvård ska åldersgränsen för sexuellt umgänge med vårdnadshavare vara 18 år som tidigare. Men för annan beroendeställning av vård, lärare etc. ska åldersgränsen sänkas till 14 år. Ja, men det är ju bara för att Macron ska gå fri. Självklart. Fast Han det är från 76, men det kanske har med det att göra, för det var väl då de träffades. Ja, herregud. Ja. Men vad är det här? Ja, det är ett förslag från justitiedepartementet. Lennart Geijer. Socialdemokraterna från 76. Begreppet grov koppleri alltså det här sätter ju in den karln. Jag vet inte vem man är, namnet är jättebekant. Men det sätter ju in honom i en solklar kategori. Ja. Incestbegreppet slopas helt och hållet. Alltså ska sexuella förbindelser mellan familjemedlemmar inte längre vara straffbara. Ja, alltså jag vet inte ens om jag vill läsa upp resten, så jag känner att ni får faktiskt stoppa och läsa det. Och alltså, så att jag hittar en Wikipedia-artikel som handlar om det här. Den tog inte exakt upp punkterna, men några punkter fanns det med. Så jag utgår från att det här är sant. Men det har ju aldrig gått igenom i och för sig. För att efter 76 då så var det en annan regering, så det gick aldrig igenom. Jag tycker bara att tänka de här orden i den ordning de är uppställda.
bara ha tänkt de här tankarna gör ju att man behövde in på någon form av rening. Ja. Och så tror jag att all särbehandling av homosexuella tas bort. Ja, men det håller jag faktiskt med om. Det är den enda punkten jag håller med om. För att, varför ska de ha speciella förmåner? Gå runt och slänga med grejerna. Nej, precis. Nej. De ska ha samma krav på sig som alla andra. Ja. Det håller jag med om. Men man kan väl göra en kulreducering på den här karn. Ja. Ta bort ett kullag eller 2. Ja. Här står det förstås om de svenska barnsoldater. Fenomen som sprids i EU. De så fjuttar runt barnsoldater. Jag skulle vilja flytta de där fjuttarna ett steg åt vänster. Om jag får vara så fräckt jag säger det. Svenska tonåringar som hyrs in för att spränga och döda på uppdrag av gängkriminella är ett fortsatt stort problem. Ja. Och hur var planen då, Gunnar Strömmer? Ja. Det kan man undra. Det kan man undra, ja. Det här är verkligen någonting som jag undrar över. Unga oroliga att ingen ska komma på deras begravning. Nu har de alltså gjort en SIFO-undersökning vad jag förstår här. 9% av svenskar mellan 10 och 29 år oroar sig för att ingen ska komma till deras begravning. Men vem fan frågar en 10-åring? Nej men herregud, du är ju död. Du kommer ju inte vara där själv. Nej, men vem går runt och frågar 10-åringar? Är du orolig för att ingen ska komma på din begravning? Ja, det gör tydligen SIFO då. Nej, det där är... Hur många likes kan jag få på min begravning? Det är liksom... Hallå, lev här och nu. Ja. Sköt dig och tänk bra tankar. Men innan du hamnar där under jorden så ska du kanske behöva lite hemtjänst. Det är ju värre om ingen kommer från hemtjänsten. Och det gör de ju inte tydligen. Så där kan vi väl lägga en SIFO-undersökning. Ja, det första var någon som skulle ha haft besök både morgon och kväll och glömdes bort i flera dagar. Och de uppdagades påträffades personen död. Det var det första. Ja. Och den andra då, hemtjänsten missade tyvärr att höra av sig. Åldring dog. De skulle ringa den här personen. Men det hade de glömt. Och några dagar senare var kvinnan död. Det är mer oroa sig för än någon kommer på begravningen. Det är en sak som är säker. Ja. Alltså. Herre min skapare. Solkräm kan vara farligt men solen är farligare, säger läkaren. Ja. Jag undrar vem som betalar honom. Henne. Ser det ut att vara hon på bilden? Men säkert kan man aldrig vara nu för tid. Ja, fast jag tänker de klipper ihop vilka jävla bilder som helst med vad som helst. Men det står Beatrice där. Men hon ser inte ut att ha varit i solen. Hon ser inte frisk ut. Så. Ja. Nej. Men det är värre för grisarna, ser du. Jaha. Ja. Elins ovanliga jobb. Hon smörjde in grisar med solskydd. Och där kan man faktiskt börja undra. Där börjar man undra om det inte är djurplågeri om inte annat. Ja, eller om det är nyttigt att äta köttet sen. Nej, det är det inte. Nej. Självklart inte. De har inte hört talas om skugga. Nej, det finns inte. Det här funderade jag också på. Strömsunds kommun siktar på att hälften av alla nystartade företag framöver ska startas av en kvinna. Och hur fan ska de kunna genomföra det här? Ja, men alltså, nu var det en man som startade företag sist, så du får inte starta. Ja, men all form av kvotering är åt helvete. Nu ska de inte genomföra. Ja, men den dagen jag kan välja att få betalt för att vara hemma med mina egna barn, den dagen kan vi börja snacka. Men fram till dess så ska ni bara dra åt skogen, alla jävla idioter som håller på och försöker att planera dumheter. För jag ska betala en människa som tar hand om mina barn. Sen är jag på ett annat ställe där hon betalar för att jag ska ta hand om hennes barn. Ja. Är det inte bättre att jag tar hand om mina barn hemma? Nej. Då kan de inte bli lika indoktrinerade, förstår du. För att de där som jobbar där, de har lärt sig hur man ska påverka barnen. Ja, det visste inte du. Jo, jag har haft diskussioner med någon som står dig nära. Så jag vet tyvärr att du har rätt. Men i min värld är det fel. Helt fel. Men jag är född med en rebellgen, har jag lärt mig. Ja. Jag förstår i varje fall inte hur man ska kunna genomföra det. Nej. Miljarder i förlust är en positiv signal. Jajamän, det håller jag med om. Så kan man också se. Men jag tror inte att det är det de menar, för vdn säger att ju mer vi spenderar desto bättre går projektet. Gick inte han matte 3 på gymnasiet?
De vill påskina att det visar att de faktiskt satsar. Ja, men för i helvete, de har ju inte producerat. Northvolt har väl inte sålt ett batteri? Ja, det är inte Northvolt. Nej, jag vet, men det är Stegra. samma. Ja, men det är samma ägare. samma skit. Jajamän. Danska slutsatsen. Sverige går under och blir ett arabiskt Mellanösternland. Men då blir ju Reinfeldt nöjd i varje fall. Då tillhör han utvandrarna då. Ja, han säger att Sverige tillhör invandrarna, inte svenskarna. Så han måste ju ha fått som han har velat då. Det var hans julklapp 2014. Japp. Ja, det här är spännande tider. Tror om vi stod först i kön till att liksom få komma ner hit och vara här den här perioden. Yay, vad roligt! Yay! Granskningen avslöjar att förskolor i Malmö anmäler inte hedersförtryck. De är rädda för föräldrarna. Och då undrar jag för det första, hedersförtryck. Heder är för mig någonting som är bra. Och det där sätter de på mord och allt möjligt. Jajamensan. Men det här är ju lite otäckt. Eller det är väldigt otäckt. Ja. Men det här är lite konstigt tycker jag samtidigt. För det står det om att mer än var femte nionklassare i Malmö lever under hedersförtryck. Men det här är förskolor. Går nioklassarna i förskolor, så jag får inte ihop artikeln riktigt. Det kanske hade gett sig om jag hade kunnat läst den låsta delen, men... Ja, det står ju faktiskt att det startar redan på Malmös förskolor. Ja, det står det. Det är väl så suddigt och litet så jag kunde inte... Ja, jag är yngre än dig så jag läser väl sånt lite lättare då. Nej, men det här är ju sånt som är bedrövligt. Ja. Det är... Räta upp er. Det är också ganska bedrövligt. Stockholm, en stor sån konferensanläggning där har haft besök av en influencer som prisar könsstympning och en amerikansk skräckgynekolog som blivit populär bland unga muslimer. Och alltså föreläsning där och talar om vad nyttigt det är av det här. Och hon tycker verkligen att omskärelse är jättebra, för det tjänar ett användbart syfte i att dämpa begär, och beskrev det som ett steg mot perfektion. Jag skulle vilja titta i brallan på henne för att se om hon är en kar. Vi kan börja där. Ja, och Sverige har ju bidragit då. Ja, det är klart. Ja, självklart. Biståndsnätverket Forum Civ, som får pengar från Sida, om jag har förstått det här rätt. Börjar vi ana något? Ja, de var inblandade i det här med Socialdemokraternas lotteriskandal också. Jag har inte exakt i huvudet hur det hängde ihop, men på det vägen är det. Ja, alltså hon får göra vad hon vill med sig. Det skiter men jag förstår i. Jag förstår inte hur det kan vara tillåtet att hon sitter där på en konferensanläggning i Stockholm och pratar om det här. Nej, men det visar väl också vart vi är på väg och vad vi väl hade varit. Om vi inte sätter stopp. Polisen har ett lite jobbigt om. De bäddar om hjälp. Vem sätter upp högerextrema klisterlappar från aktivklubb? Det var Johan Forsells son var i en sån där klubb han var med i. De sätter upp klisterlappar, så de måste veta vem det är som sätter upp klisterlappar. Drogfri ungdom? Ja. Är det som är så farligt? Ja. Jaha. Men de har ju huvudet kvar och kanske inte ens är sprutade. Så att, nej, du vet. Ja. Så hade de ju en träning då utomhus. Som de skriver själva då. Vi ska vara glada för livet i ett land med så liten kriminalitet att polisen kan lägga ner 10 man på att kontrollera en träning. Ja, men jag tycker det är jättebra. Ja. Det är det ju. Och vet du vad de hade sagt till de här ungdomarna också dessutom? De tyckte att de skulle hyra en lokal istället att vara i. Men vi var ju bortresta förra veckan, där var det ju utomhusgym. Är det inte utomhusgym som gäller nu för tiden? Fast där hade de ju tagit ner skogen och satt ett tak över gymmet. Det hade de ju. Det här är också så töntigt, de där utomhusgymmen. Om jag vill ut och gymma i skogen, ja men gör det då. Inte ska du väl behöva med dig grejer. Nej, det här är intressant. Ja, för att de är hemska, för de är nationalister. Jag vet inte, att sätta det land man bor i först. Är det så hemskt? Jag har ju inte trott det. Nej. Och jag har väl kanske aldrig brytt mig så hårt i det har inte jag heller. Men det känns fel. Det känns fel, ja. Ja. Men polisen har något annat för sig också. Ja, men det är de här som
De som inte gör lumpen, de gör det här istället. Ja, de polisar istället. Ja. Jan Emanuel tycker inte att de ska gå med uniform och betald arbetstid och vifta med regnbågsflaggor. Det kan jag hålla med dig om, Jan Emanuel. Även om du kanske inte jag håller med dig om allt. Men det håller jag med om. Men förstår du, Polisförbundets ordförande Katarina von Sydow, det var ett namn som kändes igen, anser att poliser som inte är i tjänst ska få gå uniformerade i Pride. Jag tycker inte de ska få gå uniformerade överhuvudtaget. Nej, det ska de fan ta med inte. inte. Det tycker jag inte. Men arbetskläder på privat tid, ja men då ska de ju förmånsbeskattas för att de har privata... Absolut. Ja. Det är så jävla noga med allting så det måste väl gälla polisen också. Och det här är så töntigt. När är de ute och dansar för mig? Det har de väl aldrig gjort. Ringa och fråga. De har gett mig fortkörningsböter en gång. 2 gånger till och med. Då är de kvicka. Och då dansar de jävlar inte. Nej, det här är... Då kan de ju passa på att gå på det här då, som är idag. Onsdag 30. Det här var inte kock. Det här var något annat. Sexperternas rövskola. För 3:e året i rad. Jag orkar inte läsa. Nej, vi behöver inte läsa. Jag tänker inte läsa, men det är för nybörjare. Det handlar om analhälsa. Och analens lustanatomi. Ja, den kan polisen som dansar på Pride gå. Den kursen kan de gå. Då kan de fan med ha på sig sin jävla uniform också. Det unnar jag dem. Now Alta, and I'm here to see the display for the first time, you guys. Hi, honey. What's your name? Paulina. Nice to meet you, Paulina. Nice to meet you. What's your name, honey? Nice to meet you. We're gonna see what Javian hair looks like at Alta for the first time. It's gonna be Alta fun. Okay, let's see it. Who is that? She's so pretty. I got highlights since then. You guys, do you think it's pretty? It's gorgeous. Do you think she's gonna get along with all of her other new Ulta friends? She fits right in. She does, right? Mm-hmm. Javian Hair is now at Ulta Beauty nationwide. We love the hair you have. Jag är böjd att hålla med. Jag är också mätt. Hur tror du det går för sminkmärket? Jag tror det är konkurs redan innan de startar. Nej, vad fan. Ja, här har vi också en som är lite mätt. Kyrkoherden i, vad var det? Markaryd kyrka. Han vägrar sätta på sig en sån där gaykåpa som man säger. Och då bara, det är jag som bara undrar det lite grann. Vad symboliserar den vanliga kåpan? Är den homofobisk? Eller handlar inte den om kärlek till alla? Kristen tro? Ja, men då kvoterar du ju inte. Nej, jag fan tänkte inte på det. Men det otäcka tycker jag är att nu misstänkliggörs han av lokaltidningarna. Ja, misstänkliggörs för vad? Ja, för att vara homofob antar jag. Ja. För att göra fel antar jag. Ja. Fel får man inte göra. Fel det gör Robert Kennedy. Ja, nu igen. Han meddelar att han snart kan förbjuda Medicaid och CHIP. CHIP det är för Children's... ett försäkringsprogram, sjukförsäkring. Ja. Till alla sjukhus som tillhandahåller operationer och pubertetsblockare till underåriga, till minderåriga. Man säger också att inget barn föds i fel kropp. Nej. De stod i kö för den kroppen. Ja. Och det gjorde Alexandra Lind Persson också. Ja. I Svenska Dagbladet säger de att biologiskt kön kan ändras med hjälp av hormoner och operationer. Säger de. Jag tycker att Svenska Dagbladets journalister borde göra sig en liten underlivskirurgi och se vad det innebär. Hur förstörd den kommer att vara för resten av sitt liv. Den här Alexandra säger det att jag levde med stressen när kroppen utvecklades som en snubbe. Och då säger jag bara att det kallas för puberteten. Q has some shocking symbolism. Notice how their flag is the inverted color spectrum. Red comes first, low frequency, up to violet, high frequency at the top. Everyone has an etheric energy double, which is the etheric life force energy which feeds the physical body life.
This is what we call chakras, 7 vortexes of consciousness. Red chakra, low frequency. This is survival mode. This is when one identifies only with the physical self. Crown chakra, violet, high frequency, is the connection with the divine and pure consciousness. But notice this is inverted, with red on the top, symbolizing identifying with the physical body, which is exactly what the LGBTQ is. You are not the body. This is why you say this is my body. It's a possession. You control the body. You are pure consciousness, controlling this piece of technology. Pure consciousness is not female or male. But when you are the LGBTQ, you are identifying with the body, the root chakra on the top. This is just another tactic to keep your soul attached to the physical world and the physical body. And if you die with your consciousness addicted to the physical plane, then you will reincarnate. Det var en ny tagning på auran, eller vad heter det? Chakrarna. Chakrarna, ja. Ja, det är klart som de förklarat det är. Att rot chakrat på toppen, då blir det inte bra. Nej, då blir man väldigt materialistisk. Ja, och sen blir man opererad förr eller senare. Ja, dessutom. Ja. En tysk förlovningsring. Eller giftermålsring. Ja. Engagement. Blir det förlovning eller giftermål? Engagemang, det är nog bara, bara förlovning. Men den ringen hade jag gärna tagit. Ja. Från 1500-talet kom vi fram till att... Ja. Snygg är den i varje fall. Superhäftig. Det skulle jag vilja ha. Oh yes, oh yes. Sen får man aldrig mer ihop den när man plockar isär den sådär. Nej, men tänk att de kunde göra så på 1500-talet. Ja. Jag trodde man bara ristar runstenar här då. Ja, typ. Ja, men ish. Ja. Sen kan man ju gå upp tidigt på morgonen i Egypten och se hur det ser ut när solen går upp. Det här är från 25 juli i år. Häftigt. Superhäftigt. Lite mer Egypten kommer det nu. We believe that there's a massive hall of records that's underneath the pyramids. It goes beyond the Giza Plateau. It actually, there are tunnel networks between Giza and Saqqara, about 20 miles away, that are completely closed off by the Egyptian government. And there is evidence of this advanced technology all throughout that. And this is all going to be coming out in the years ahead. I can promise you, you can hear it here, you know, but you'll look back on this conversation and you'll be like, oh yeah, that's what he was talking about. Tim said it first. That's right. Du fyller år på lördag. Jo. Det blir en mörk dag. Ja, det blir mörkt. Det är inte mycket att fira i mörkret. Ja, men det kan det väl vara. I mörkret är alla katter grå. Ja. Tror det där ska bli det. Ja. Är det sant eller är det falskt? Nej, det tror jag är sant. Tror du? Ja, det tror jag att det är. Och så NASA, det vet man däremot inte om det är sant. Men NASA nu säger att de har upptäckt en superstor jord som sänder mystiska signaler mot oss, säger de. Ja, nej, NASA så de får bevisa innan jag tror på dem. Och här har vi väl nästa då. Ja, den där tre Atlas. Ja. Nya som kommer att hälsa på oss. Och Mumma var ju den första. Nej, det var förra menar jag. Ja, förra. Borisov var den första. Ja, den har jag aldrig talat om. Men Mumma, den har vi ju faktiskt pratat om. Mumma tror jag vi döpte den till. Appeared quietly, a silent whisper from the cosmic void, an intruder drifting toward our sun at speeds that defy explanation. Astronomers named it 3I/Atlas, the third visitor from beyond our solar system. Yet this one feels different. Its brilliance defies understanding. Its path, impossible. We saw nothing until it was already here, a phantom emerging from interstellar darkness. Now, scientists stand puzzled. Is it merely a wandering rock, a lost fragment of some distant star? Or could it be artificial, an ancient probe, sent from worlds unknown, drifting through eternity, silently watching, now, suddenly awake? Whatever it is, we are no longer alone. Something has come from the darkness between stars, and it demands our attention. Söker man på nätet så säger man att 3 Atlas är en interstellär komet som upptäcktes bla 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 bla. Komet. Ja, det säger de ja. Jag vet inte så säkert om det är en komet. Vi får kanske veta det. Vem vet? Nej.
Snygg är han i varje fall. Jajamän, ser ut som en färgad DNA-kedja. Ja. Jag tycker det här är lite spännande. Visst är det spännande. Den här, vad heter han nu igen? Avi Loeb. Det var han som pratade om Ouma. Att Ouma var en sond. Och han säger att det här är också en sond. Och sen har det ju gått ut att han skulle ha sagt att han ska anfalla oss. Han spekulerade ju lite, han pratade ju lite, det kan vara si, det kan vara så, men New York Times var det ju, de gick ju hårt in på det här att den ska anfalla. Ja, den ska in bakom månen. Oj. Och den är hostile, vad heter det? Elak. Ja, elak som fan är han. Ja, och jag vet inte om det är så att den ska in bakom månen har han köpt biljett så de vet det. För det var dessutom i början på november. Nej. Vi får väl hänga kvar och se vad det är. Det kanske är Bluebeam, Project Bluebeam de vill gärna få till att det kan vara det. Men han går i varje fall ut och säger det att nej, jag har bara liksom spekulerat lite grann. Jag har liksom inte sagt att det är si eller att det är så. Men att det kan vara en sond som kommer och hälsar på oss. Ja, det kan det vara. Det kan vara något annat också. Men han har lite häftig bana måste jag säga. Ja, det är lite coolt. Ja. Först så ser det ut som att man ska krocka med Mars. Ja, fast han kanske är många kilometer upp. Ja, det kanske är jättelångt isär. Men och han kör ju med 21 500 kilometer i timmen. Ja, 61. Ja, fort. Fort som fan går det. Och så håller de nästan på att krocka med Jupiter där borta också. Ja, vem vet vad det här är? Ingen. Det är bara spekulationer. Ja, som sagt. Vad man ska veta om det här. Det vet jag inte vad man ska vända sig till. Nej. Men det finns ett dokument här som är från 1947. Frys i kallt. Nej, men 8 juli, så det är nästan på dagen då. Jag gissar att det har att göra med Roswell, men jag är inte helt säker. Nej, men gammalt är det. Och är det FBI eller CIA eller vem kan det vara ifrån? Och den rutan som är inringad där. Det är en jättefin översättning från Google igen då. En del av de här transporterar besättningar, andra är fjärrstyrda och då pratar de alltså om flygande tefat. Uppdraget är fredligt, de funderar på att bosätta sig på den här planeten. De är människolika men större. De är inte exkarnerade jordmänniskor, kommer från en egen värld. De kommer inte från någon planet så som vi använder ordet, utan från en eterisk planet som genomsyrar vår egen och inte är märkbar för oss. Det börjar bli spännande. Ja, visst är det. Besökarnas kroppar och även farkosten materialiseras automatiskt när de träder in i vår täta materia. De här planen då besitter en sorts strålningsenergi eller en stråle som lätt kommer att sönderdela vilket anfallande skepp som helst. De återinträder i etern när de vill och försvinner enkelt ur vår syn, spårlöst. Den region de kommer ifrån är inte det astrala planet utan det motsvarar Lokas eller Talas. Jag har inte en aning vad det är. Det får ni googla själva. Ja. De som studerar esoteriska frågor kommer att förstå de termerna. Och de kan förmodligen inte nås via radio, men förmodligen via radar om ett signalsystem kan utformas för det. Det var ganska intressant. Inte ganska. Ja. Jätte. Vi har ju lite eget UFO också. Så här är han vi pratade om en annan gång, men som vi inte hade filmen till då. Som ska ner i Östersjön. Han kanske är där. Hej på er allihopa. Nu kommer jag säga någonting viktigt. Innan det sprids genom andra plattformar. Det är på gång nämligen. Ryktet går ju uppenbarligen. Det har läckt. Jag kommer att åka ut. Jag förbereder mig just nu för att åka ut till den här cirkeln, plattan, föremålet som vi hittade i Östersjön 2011. Så vilken dag som helst kommer vi vara där ute. Kanske imorgon, övermorgon, 3 dagar, jag vet inte. Nu håller jag på att plocka ihop alla grejer som ska tas med. Vi kommer ha den bästa utrustningen med oss. Vi kommer ha den bästa kompetensen med oss också. Det kommer folk från utlandet som ska vara med och hjälpa oss och analysera och ta reda på vad det är helt enkelt. Är det en stor sten? Eller är det ett spår av en vulkan? Eller en meteorit? Eller är det någonting som är konstruerat på plats där ute innan istiden? Det är det som återstår att se. Det är någonting jag verkligen ser fram emot. Senast vi var där ute var 2019.
tillsammans med grabbarna från Finland. Och även de sa att det är man-made, det är konstruerat. Så att nu har vi proffsen med oss från utlandet. Och även en svensk proffs också. Så att vi har kompetensen och vi har den bästa utrustningen med oss. Och nu är det bara hoppas på att vi har vädergudarna med oss där ute. Så att det inte börjar blåsa för mycket. Och sen får hoppas att vi får fred. Så att det inte kommer en massa NATO-fartyg den här gången och ska störa oss och så vidare. Ja, jag ser fram emot det här. Det här har jag väntat på så himla länge. Och ta reda på vad är det för någonting. Och oavsett vad det än är, då jag känner så här, jag vill bara check, nu har jag gjort det, klar med det, kan gå vidare. 15 år i stort sett har det tagit. Och det känns så underbart skönt att man får med sig alla de här människorna nu som jag har varit tveksamma och lite frågande sådär. Nej men det är naturligt. Nu är det okej, vi följer med, vi kollar och så får vi se vad det är för någonting. Ja, vi får se om vi upplever några fenomen där ute som vi brukar göra. Med tekniken havererar och så vidare. Det återstår att se. Men jag vill bara informera nu er att jag kommer be mig ut till det här föremålet. Så ja, jag hoppas jag kommer hem igen. Helskinnad. Ja. Nej, gud, det ska bli så spännande det här så jag anar inte. Så glöm inte att följa mig nu här. För då kanske ni får vara med på en resa som kan förändra historien om mänskligheten på den här planeten. Tänk om det var en vulkan där ute då. När jag pratar med geologer förut så säger de nej. Du kan inte hitta något tecken av en vulkan där ute. Eller någonting som är byggt. Vi får se. Det kanske blir något stort utav det hela nu då. Så jag vill säga adjö, på återseende, sköt om er, klart slut. Ja, jag vet inte, tror du han träffar på IT där nere, Dennis? IT kanske, för faktiskt en jordling. Ja. Eller vad man ska säga. Det tyckte jag var intressant. Jag hade inte en aning om att det var en 12-årig kille som föddes utan ben. En av skådespelarna som spelade IT. Som var det 2 dvärgar också som spelade honom. Jag trodde ju faktiskt, egentligen så trodde jag då från början att det var en docka. Sen hörde jag det om dvärgarna, men... Ja, jag har nog aldrig funderat på det ens en gång. Nej. Spännande. Ja, nu har lite nya sädescirklar. Den vänstra kom från Wiltshire, UK 2005. Och nu var det en som var lite utökad, skulle man kunna säga. Det ser ut som en sån här spikklubba heter det, va? Det gör det. Spännande. Med keltiska mönster runt om. Ja, jag tänkte Egypten när jag såg det. Ja, det. Här har vi ett litet exempel på hur många sädescirklar det har funnits. Och där är tydligen inte ens alla. Fasen, ja, det kan man lugnt säga. Det var faktiskt intressant att det är flera sädescirklar som har skapats i närheten av radioteleskop. Kan det vara stämma så, eller är det bara slumpen? Ja, ingen aning. Eller finns det någon slump? Finns det något sånt här i Sverige? Nej, jag har aldrig hört talas om det. Men vi kanske inte har... Ja, vi kanske... Vi flyger för lite med drönare. Right behind me here is the Long Man of Wilmington, as you can see on the hillside up there. And just below that is a crop circle that bears 2 feet.
om det fanns i Sverige. Vi har nog för lite kristaller i backen i Sverige. Kan vara så. Han skriver så här, den här killen, att äkta cirklar i åkrar framträder i de fält som har stora kvartskristaller under sig. Alltså Stålmannen-grottan ska vara under. Kristallerna placerades av plejaderna för tusentals år sedan för att fungera som teknik för skiftet. Klädda farkoster ovan aktiverar kristallerna nedanför för att försiktigt böja skälkarna utan att skada växterna. Syftet är att de ska synas för att tillåta människor att ställa frågor och förstå att vi är inte ensamma. Mönstret är spontant utformat och kan hänvisa till aktuella händelser eller det farkost som skapade det. Platsen kan användas för energitransmission, för att lagra energi så att passerande farkoster kan ta emot. Ja, det där att det handlar om aktuella händelser, det har vi pratat om i tidigare tillfällen. Ja, alltså kristaller är ju ledande och helt klart finns det mer att utforska där för oss, det tror jag. Nu går vi från det trevliga till det otrevliga. Usch ja. Ukrainska regeringen hittar på ett briljant kryphål för att undvika betala pengar till krigsfångarnas familjer. Allt de behöver göra är att deklarera att soldaterna kapitulerat frivilligt, vilket magiskt förvandlar honom till en förrädare som brutit mot sin ed. En desertör. Ja du. Trevligt nästan jämt. Ja. Så var det ju det här med att han har... Korruptionslagen. Ja, det blir ingen jävla korruptionslagar här. Eller korruptionsutredningar här inte. Nej. Och det här är ju faktiskt myndigheter som skapas av USA för att säkerställa att amerikanska pengar inte stals. Och det har ju funkat bra. Ja, det funkar bra. Men i svensk media till höger här, då säger han Zelensky att han har tagit bort dem där för att ryskt inflytande ska rensas ut. Okej, de var skapade av USA. Men han säger att det beror på att det ryska inflytandet ska bort. Jag tänker inte ens börja försöka förstå. Moderaterna, de säger så här, förstår du. Dina skattepengar ska gå till det som behöver dem, inte kriminella och fuskare. Så politikerna ska inte få några pengar av oss då? Nej. Den moderatledda regeringen arbetar nu, alltså precis nu, för att den som fuskar till sig pengar från välfärden ska få betala en sanktionsavgift och kunna spärras från sina bidrag genom bidragsspärr. Alltså det låter ju ganska självklart i och för sig. Men jag tänker så får du inga mer pengar, punkt. Ja. Men Ukraina går det bra att fortsätta ge pengar till, tror jag. Ja, och jag tänkte på något mer som försvann lika fort som det kom. De här som, Northvolts ägare. Är det de menar? Nej, jag tror inte att det är de menar faktiskt. Så det är väl en fuskare? Ja, det är en fuskare, men jag tror inte det är de menar. Eller kanske. Jag tror faktiskt inte det. Nej, det tror inte jag heller. Nej. Utan det slår på den lilla lite till. Ja. Svensk ja till att nota när Trump skickar pengar till Ukraina. Men vapen. Det ska eller vapen, ja. Ja. Ja, det är klart. Ja. Fy fan. Fy fan. Jävla dubbelmoral det här var det. Ja. Det var lite intressant. I New York Times så står det faktiskt att EU ska sluta ge Ukraina pengar på grund av oro. Och det har de inte fattat förrän nu. Nej. Men jag tror fortfarande inte Sverige har fattat det. Nej, så det... nej. Vi kör in i väggen. In i kaklet. Jajamensan. Ja. Det är en kille i Ukraina. Som går runt på en stormarknad. Han är inspirerad av Tucker Carlson. Och visar i Ukraina då vad mycket mat det finns att köpa där. Och vad bra de har till Ukraina. Jag säger ju det. Ja, och han visade det. Han är inspirerad av Tucker, för han gjorde det i Ryssland då. Ja. Då bara undrar jag, varför ska vi skicka matpaket till Ukraina? Tror inte vi gör det. Jag tror vi skickar pengar till Zelensky och hans polare. Ja, förmodligen så gör vi det. Nej, det är lur. Jävla dubbelmoral och jävla lur allting. Ja, det är ingen moral och lur. Nej, skulle jag vilja påstå. Det stämmer bättre. Ja, USA har de i varje fall varit lite på hugget nu. Det är bra. Det som räddat massa barn från underjordisk bunker i Alabama. För det hölls och misshandlades i över ett år. Och skyar mig. Ja.
Myndigheten säger att barnen i åldrarna 3-10 år blev dräpta, misshandlade. Då kan de inte rädda om de blev dräpta. Men i vilket fall som helst så blev De som inte var dräpta då? Ja, utsatta för människohandel av en grupp män som sålde dem till klientel för sexuell exploatering. Bunkern var en del av en dold operation. Så. Ja du, för fan, det finns mycket sånt här skit. Där har de gjort ett tillslag till mot barnsex. De här inga ICE som de protesterade så hårt emot där. De har arresterat 442 sådana kallade sponsorer för illegala minderåriga. De sponsorerna är de som tog hand om barnen och sen skulle placera ut dem, eller vad 17 de höll på med. Men 442 stycken. Och sen så kommer Kash Patel här nu och berättar lite om en ring de har tagit. Hi everyone, I'm Kash Patel, Director of the FBI. I'm excited to announce the results of a global operation to take down 4 of the biggest child sexual abuse sites on the dark web and bring the criminals who operated them to justice. As a result of Operation Grayskull, the FBI arrested 19 subjects here in the United States and, working with our international partners, helped coordinate additional arrests in 7 more countries. Shockingly, many of these perpetrators had no prior criminal records. They were people we knew and trusted, neighbors, colleagues, even family members. They were active in our communities and around our children. This is why we must stay vigilant. Investigations like this are thorough and resource intensive. They often take years due to the complexity of tracking perpetrators on the dark web. Specialized teams like the FBI's Child Exploitation Operational Unit work tirelessly to find those who harm our children and put them behind bars. Through global partnerships and dedicated resources, the FBI works to ensure that all children have the chance to grow up safe and free from exploitation. Rest assured, we will keep hunting these criminals no matter where they are. Thank you for keeping our children safe. Ja, ingen har väl missat att Ellen DeGeneres flydde från USA när Trump vann. Hon var alldeles gråtande. Jag vet inte varför de skriver om det här plötsligt nu i svensk media. Kan det vara för att hon flyttar från England nu? Ja, det gör de, men det skriver de ingenting om det. Men nu flyttar de från England, nu vill de inte vara där. De köpte ett bondgård för 30 miljoner som hon har lagt ut till försäljning nu. Och då tycker jag den kommentaren är helt underbar. Ellen flyttade till England och blev en gammal brittisk man med stora öron. Ja, hon är så lik Rockefeller. Något så fruktansvärt. Så jag snubblade på honom och var tvungen att klistra in honom. Det är ingen komplimang. Nej, det är ingen komplimang. Det är ingen komplimang det hennes ex säger om henne heller. Told Ellen that I needed to have friends. She said she did not want to have a girlfriend that needed that. And that is the day I left. Why do you think she tried to put me in an institution, folks? I called my mother. Guess what? 2 people who wanted more than anything to have my truth buried. It was not my time. Annie Heche was just starting to expose her ex-girlfriend Ellen DeGeneres when she died in a bizarre car crash. The toxicology report showed she was sober. And when they pulled her from the wreckage, she wasn't dead. She was trying to get off the stretcher. Anne Heche has died. Her vehicle ran off the road at a high rate of speed and collided into a house in LA last Friday. But what's even scarier than this video of Anne struggling to get away is what happened just weeks before she died. Anne was talking to Ellen's DJ Twitch, and she warned him to watch his back. But next thing you know, just 4 months after Anne's fatal car crash, Twitch dies too. He supposedly took his own life just days before Christmas. No warning, no note, just walked from his home one morning and was found dead hours later in a nearby motel. Candace Owens säger hetluften jäklar anamma. Ja, hon har ju blivit stämd nu. Ja, det vet man inte. För det är bara i nyhetssändningar som hon har blivit stämd. Okay. Hon har inte fått något papper på det. Jo, det visar upp en stor lunta. Har hon fått det nu? Ja, för hon fick höra att genom massmedia. Ja, det fick hon. Ja. Men hon visade upp en stor lunta som den här stämningen. Okej, I back 100 kilometer i timmen. Ja, i vilket fall som helst. När hon är klar med det här och är färdig med det här så har hon lite andra att ta hand om, tycker jag. Oj. Oj, ja. Ja, Phil Collins och hans fru. Och sen har vi våran gamla vän Chuck Schumer som vi varit utslängd från YouTube på grund av när han gjorde saker med barn. Ja. Så de kan han ju ta hand om sen och avslöja lite grann om. Ja.
Free Arno. Ja. Free Willy. Ja, vi pratade om för ett par veckor sedan här att det skulle bli en rättegång mot Gates och Borola och massa andra människor då. Men de gjorde så att de burade in den här advokaten istället. Så än så länge har det inte blivit någon rättegång. Huvudåklagare i det historiska fallet, ja. Mm. Han har kastats in i ett maximalsäkerhetsfängelse. Då lär han väl ändå inte ta livet av sig? Det får vi väl hoppas då. Ja. Ja. Så han inte blir självmordad. Ja. Arnold didn't kill himself. Nej, det är bedrövligt hur det är. Apropå det så kan vi lyssna lite på Bill Gates, vad han sa 2017 då. Nu spyr jag lite i munnen när du säger sådär. And the second time I saw him was the March after that, so March 2017 in the White House. In both of those two meetings, he asked me if vaccines weren't a bad thing, because he was considering a commission to look into ill effects of vaccines, and somebody, his name is Robert Kennedy Jr., was advising him that vaccines were causing bad things, and I said, no, that's a dead end, that would be a bad thing, don't do that. One answer is, well, Bobby, the reason we get a lot more now is because everything gets a diagnosis these days. Every kid has at least 2 diagnoses for what we used to just call behavior. So now they're putting all these kids on the autism spectrum because that is that is kind of like the fashion of the moment. That's the answer to why we're seeing more. Do you accept that? No, that is nonsense. It is an absurd, industry-driven canard. There's been study after study after study in high gravitas journals by the best research organizations and institutions and universities around this country that shows that the autism epidemic is real. And Chris, it's also just common sense. If it was just a matter of better diagnosis or better recognition, you would see it in older people. You don't. The epidemic is taking place in a specific generation, and it's kids who were born after 1989. That's where you see it. You don't see, it's not, you don't see autism. 1 in every 31 people my age. I have never seen somebody my age, 71 years old, with full-blown autism. That means profound autism. That means nonverbal, non-toilet trained, head banging, stimming, all the stereotypical features of the disease. You don't see that. And these are not people who are locked in some institution somewhere. There are no places for people like that. Right. And so why, if it was anything other than an epidemic, why would you only see it in a single generation? Right. No, fair point. Den första lilla snutten med Bill Gates där handlar ju alltså om att han hade träffat Donald Trump 2017. Och han avrådde Donald Trump från att utreda vacciner. Konstigt. Ja, den andra filmen där han pratar om autism, han har en poäng där alltså. Att den kom efter ett visst årtal. Och i vår generation så har vi ju inte träffat på så många. Inte med då allvarliga skadorna i varje fall. Ja, jag hade en arbetskamrat, hans bror var autist. Och han tog liv av sig, gick ut och satte sig bredvid ett trä i skogen och där satt han till ändå. Ja, men han var inte sån grava. Nej, inte den här grava han beskriver. Nej. Men visst har det funnits. Ja, men nu är det ju överallt hela tiden. Ja. Och det är ju en viss skillnad. Och nu vill jag be Bobby Kennedy om ursäkt. För vi pratade om det här att förra gången tror jag vi nämnde det här. Att det plötsligt så var det godkänt att ge sådana här vacciner till barn. Att det hade godkänts. Det passade de på att göra när han var inte där. Så han blev lite förbannad. Han städade upp efter och gjorde sig av med en massa personal som hade tillåtit det här. Och gav dem sparken. Den biträdande chefen var så upprörd när de fick sparken. De krockade in i RFKs bil utanför till och med. Attans. Ja, så ja, det var inte han var inte skyldig. Nej, vad skönt. Jag hoppas och tror på honom lite granna. Eller på den roll som spelar han. Jag vet inte hur man ska uttrycka sig längre. För det behövs. Det måste ju till. Vad har vi här då? Professor Angus Dalglish. Professor i onkologi, det är cancer alltså. Vid St. George Hospital Medical School i London.
Inga om eller men längre. Alla mRNA-vacciner måste stoppas och förbjudas nu. Att ge råd om boostervacciner som det nu är varken mer eller mindre än medicinsk inkompetens. Att fortsätta göra det med ovanstående information är medicinsk vårdslöshet som kan leda till fängelsestraff. Andra onkologer har kontaktat mig från hela världen, inklusive Australien och USA. Konsensusen är att det inte längre är begränsat till melanom, utan en ökad förekomst av lymfom, leukemier och njurcancer, det ser man efter boosterinjektionerna. Dessutom rapporterar mina kollegor inom kolorektal cancer en epidemi av explosiva cancerformer. Jag tror inte han hade fått någon mejl från meddelande från Sverige i varje fall. Nej, det har han inte fått. Nej, det har han inte. För det här är något av det sjukaste jag har sett. Covid-vaccinet testas som skydd mot barndiabetes. Ja, det är nog så äckligt så det finns Ja. inte. Ja, men för de har ju alltså kommit fram till då att barn som hade fått covid, många av dem hade fått diabetes sen. Okej. Kan det kanske, och därför så ser de att det är ett samband, så därför ska de ge covid-vacciner för att förhindra diabetes. Kan det vara så här att de här barnen hade latent diabetes, hade inte brutit upp ut riktigt än, alltså hade de ett nedsatt immunförsvar. Alltså nej, nu är du logisk. Jag är inte forskare. Nej, Jag är inte expert. Det tror jag underlättar vissa dagar i veckan. Nej, men det är för jävligt. Det är alltså, man vet, blodproppar, hjärnskador, hjärtskador framförallt, fertilitetslarm, och ändå gör de det här. Mm. Och det är hundratals spädbarn i Sverige som får Pfizers covid-vaccin. Och det är ett stort experiment i hela Europa. Och på barnkliniker i Skåne pågår just nu experimentet. Spädbarn med ärftlig risk för typ 1-diabetes injiceras. Totalt i EU så ingår 2300 barn i den här studien, varav 300 är svenska. Den går under namnet si och så, och sen följer man barnen i 6 år för att mäta om vaccinet påverkar risken att utveckla typ 1-diabetes. Men mäter de risken för infertilitet? Det kan de inte göra på 6 år på spädbarn. Nej. Alltså de kanske inte kan mäta döden heller. Nej. Och ja, du vet, jag blir så förbannad så det finns inte hjälp att få. Elsa Widding har i en debatt hösten 24 krävt att mRNA-teknikens långtidseffekter på barn ska grundligt utredas. Kommer socialministern att ta ansvar för alla som riskerar att dö av vacciner, frågade hon i riksdagen. Fick hon något svar? Hon fick inget svar. Nej, klart hon inte fick. Det var forskning att prata med. Ja, det var eko. Mike Yaden, tidigare forskningschef på Pfizer, har varnat för att det vaccinet var långt ifrån tillräckligt testat när det släpptes. 2,5 månads studier är aldrig tillräckligt för att garantera säkerheten. Inte. Jag är inte forskare, men jag säger det. Ja, varken för vaccin eller läkemedel. Nej. Så det är ju så riktigt dåligt. Och sen är det fertilitetsfrågor som har väckt oro. I en dold inspelning i början av 2023 så avslöjar Pfizers forskningschef Jordan Trishton Walker om störningar i menstruationscykler. Det är något oregelbundet som pågår. Vi vet inte riktigt vad. Och det är lite bekymmersamt. Ja, lite. Ja. Men i Skåne då, 300 barn. Och vaccinet kommer från Pfizer med mRNA. Syftet är typ 1-diabetes, godkännande av EMA och svenska etiksprövningar. Det är för jävligt. Jag vet inte vad jag ska säga. Det finns inga ord. Det finns inte ord. Det här är landsförräderi om något. Jaha. Covid-vaccin räddar miljoner liv. Ja, det säger de. Okej, för varje 5400 vaccindoser som gavs kunde ett liv räddas. Mamma dödade, då är det 0. Liksom, hallå, det var väl ingen... Hur fick de ihop det? Hur många dödade det? Alltså det här är så mycket bluff, det är så mycket fusk och det är såna jävla lögner som Men den här raden är också bra. Covid-vaccinet är betydande för globala dödligheten mellan 2020 och 2020. Vet du vad de skriver? Nej, jag tror inte det, för den var ju sann. Ja. Nej, gud. Vaccinskadorna är mycket värre än vad man uppgett. Ja.
säger en sjukförsäkringstopp. Och till och med när WHO går ut och säger att det har varit för aggressiva de här åtgärderna med vaccinerna. Då Och kan att det man ju räddar faktiskt börja undra. färre liv än vad man hade tänkt Ja. sig. Ja, det är bedrövligt. Ja, det här är liksom lite löjligt också. Det var ju också på text-tv. USA förbjuder tillsats i vaccin och det handlar om Thimerosal. Jag läste vad de skriver på vänstersidan därför det är faktiskt rätt intressant. Kvicksilverföreningen Thimerosal eller Thimersal förekom tidigare i vacciner men används inte som konserveringsmedel i något vaccin för människor idag. Substansen är förbjuden i Sverige i vaccin. Bara i vaccin eller förbjuden? Ja, i vaccin står det. Ja, då får vi den någon annanstans då i maten kanske. I Polen finns det, som i ett av få EU-länder kvar, i vissa vacciner för barn. Målsättningen är att få bort alla kvicksilversubstanser ur vaccin. Men det säger inte SVT. Istället framställs USAs administration som antivaxrörelsens mest knallkrokiga fäste. Det var ett roligt ord. Knallkorkiga. Korkiga till och med. Knallkorkiga fäste. När allt de gör är att de följer Sveriges exempel. SVT har passerat gränsen, anser den som skriver på ledarsidorna.se. Och de samhällsfarliga är de i sin journalistik. Och jag råkar kunna en del om just detta. Jag satt 5 år i EPN, den etiska prövningsnämnden vid Karolinska institutet, samt råkar vara son till en professor i klinisk farmakologi. Under 5 år gjorde vi ett antal prövningar av just vaccinstudier på människor. Ja. Men våra massmedia, vi bara betalar till dem, sen får vi ta den skit det blir. Ja. Men nu kommer det att bli bra här. Tror du? Ja. Jag tycker jag ser Bill Gates där. Ja, det är Bill Gates där. Ångrar du det nu? Han har utvecklat ett mRNA-vaccin som man kan ha i tandtråd. Men gulle dig, vad jag duktig trodde du är. först inte att det var sant. Men jag såg den här artikeln på vänster. Men det var från en tidning. Och sen kommer det en gång till också. Jag vet inte vad man ska säga. Man ska väl säga att det ska väl göras tydligt vilken skit han är. Ja. Kemoterapi kan speeda upp cancerspridningen, säger en kinesisk studie. Och så kan den även förändra DNA. Så kemoterapi, den ska man nog undvika in i det längsta. Ja, jag tror man ska undvika svensk läkarvård i det längsta om man inte har brutit armen. Ja, det kan de laga. För sånt fixar de. Say that the polio bunny trail was the darkest one of all. I'm not making this up either. 1916, Upper East Side, Manhattan, there was a Rockefeller lab that their specific stated goal was to try to create the most pathological, neuropathological strain of polio possible. And they did that by taking monkey brains and human spinal serum and injecting it into monkeys. And there was a big problem with that, which was released into the public by accident. And the world experienced the worst polio epidemic on record, 25% mortality. That's unheard of. Really freaked the public out. But and you can see the epicenter as it fanned out, and as time went on, never heard of it again. It attenuates as it moves through the body because it's a normal human commensal that goes back to its normal state when it's in a human. And that's generally what happens. As far as polio goes, no, polio was only made more lethal by the stupid things that humans did around it. So make it more invasive into the body, just like you can go do stupid things and end up with herpes outbreaks and, staph outbreaks. Polio virus is a normal commensal. It used to be until we obliterated it with oral vaccines and replaced it with vaccine strain. But the wild strains are normal human commensals. So there's vaccine strain polio that just comes from a vaccine and is transmissible? Absolutely. Natten till idag. Jordbävning. Arr, ja. Helvete vad jordbävningar. Nära Kamchatka. Ja, det vet ju alla. Tja. Ja. Nej, men det är rätt så rejält faktiskt. Vi kommer nog att föra mer om det. Ja,
Och när man ser bilderna så blir man ju lite förtvivlad. Men först tror jag vi lyssnar på Stefan, va? That actually, is this for today? This is for today. They already have this earthquake in the tsunami simulator. So here we see that propagating out at normal speed. In 1 hour it's reached here. Let us punch this up a bit, do 4x speed, and let's see when these big waves start to hit Hawaii. So we can give people a heads up to know when they can expect this. Again, this is just a model simulator, but it's probably not going to be that inaccurate. It's probably going to be fairly close. So we start to see it hit the furthermost west islands at around 5.5 hours. And in terms of the waves hitting the big island, right there, 6.5 hours. Ja, fy fan du. Uff. Mamma och pappas hund var född på den tsunamidagen 26 december 2003 i Thailand. Ja, där opererar de. De är tuffa till ryssarna för att säga. Ja. Kamchatka. Opererar mitt under. Ja, för fan grejerna far. Ja. Det här är ju filmbilder från idag då. Kalifornien. Men det verkar ändå som att man fått varningar i god tid. Ja, de har fått varningar, ja. Så det verkar ju vara skadad och så här, men inte så många dödsfall. Nej, de har väl hunnit undan ganska bra. Ja, förhoppningsvis. Vi får se. Vi får väl höra så småningom. Ja. Det jag undrar är, var det naturliga jordbävningar? Det undrar man alltid. Ja. Sen kommer det en film som är från Japan. Ja. Och det stod på, var det Omni, 40 centimeter höga vågor. 40 meter känns så mer nästan. Det är bara 4 meter. Ja, fy fan. Ja. Och skian i mig. Du vet, det bara följer ju med. Ja. Ingenting att sätta emot det inte. Nej du. Då räcker det inte med en flytväst. Det är mycket att röja upp efteråt. Ja, fy. Ja. Men vi hoppas att det har gått så bra som det bara går. Ja, och vi hoppas att det kan få folk att tänka att det här med krig kanske inte är någon bra idé. Nej. Det är kanske bättre att vi tar hand om varandra. Ja, är snälla och hjälps åt. Hjälps åt, framförallt. Det är ju konstigt i USA på mer än kustnivån. Ja. Yellowstone. Ja, det ligger ju rätt långt in i landet. Och där har det ju varit väsen på djuren i ett par veckor. Ja, de har flyttat på sig. De vill inte vara kvar. De drar ifrån Yellowstone nationalpark. Ingen vet varför riktigt. Men det rör på sig i marken. Det kan ju spela roll. Det kan spela roll, definitivt. Ja, man vet, djuren känner ju av massa saker. Ja, nej, det här är så konstigt. Vi har så mycket konstigt runt omkring oss just nu. Det är liksom ett crescendo. Men vad är det här då? Har de hittat en mosaik? Det är bara en liten hälsning till alla inför helgen så här. Ja. 2004 år gammal skelettmosaik upptäckt i Turkiet med bildtexten. Var glad, njut av livet. Så det hälsar vi. Var nöjd och glad, för vet du vad? En björntjänst gör ju. Ja. Ska vi lägga lite kort? Jag får göra det. För nu börjar det vara slut på både dumheter och nyheter. Trams. Ja, det som upprörde oss mest idag, det var väl barnen som det ska experimenteras med. Ja, det var nog det som blev droppen. Ja, då var vi lite förbannade. Vi undrar, vad ligger det i det här? Det är så absurt. Ja, är det sant, är det falskt? Vad ligger det i den här informationen om att de ska testköra det jävla spruteriet på barnen? För att de inte ska få diabetes. Ja, jävlar. Ja, vad har universum att berätta om det här? 5 i mynt. Världen. 9 mynt. Stjärnan. Riddare i stav. 6 mynt. 4 stav. Oj. Flyttar ner lite. Ja, att det känns för jävligt, det gör det. Och det är ju det gör här.
man väljer att ställa sig utanför här. Det gör man. Och jag hoppas att föräldrarna gör det. Men det verkar som en del hakar på i och för sig. Men majoriteten kanske tänker att nej. Men kan det vara så att det här är så bedrövligt för att hela världen ska bara vakna till? Alla våra barn har ju haft en uppväxt i, vad heter det? Prosperity. Överflöd. De har haft väldigt bra. De har varit omhändertagna och skyddade och alltihopa det här. Och nu är de väldigt sårbara. Ja. Och det här är för hela världen att vakna och se. Det kommer att bli stridigheter om det här. Och det hoppas jag verkligen. Ja, men det här är ju, Riddare i stav är ju, han är het. Han är helt levrad. Och det är utvecklingen av det här. 60 mynt handlar ju lite grann om, delar ut lite grann då frågan, delar de ut pengar eller delar de ut information? Det är inte ju materiellt pengar. Det handlar om folk som vill tjäna pengar. Det handlar ju om hälsa också. Ja. Ja, självklart vill folk tjäna pengar. Sådana vi inte tycker om. 4 i stav. Det är ju ett positivt kort. Absolut, och i det här sällskapet är det ju ett väldigt positivt kort. Vi ska igenom den här portalen för att vakna till. Men det svarar ju fortfarande inte på, är det sant? Nej. Genomförs det här verkligen? Ja, nej, eller är det saltvatten de ger barnen? Det blev inte så mycket klokare. Nej, inte alls. Men att barn är det mest sårbara vi har. Jag skulle nog säga att det genomförs. Jag tror det. Baserat på vad? Jag vet inte riktigt. Jag känner att de vill åtminstone genomföra det. Om vi inte ser till att vakna upp och inse att det här är idioti. De kommer att köra tills folk fattar. Ja, där har vi honom, den onde själv. Ja, där har vi skitstövel. Det är Bill Gates. Jag tror det är deep state total. Men du har också dam i svärd och hon lägger inte fingrarna emellan. Nej, hon tar det sanning. Det kanske är en kamp mellan dem. Ja. Frågan är ju då, vem ligger bakom det här? Vem är det som utför det här? Är det någon som utför det här? Eller är det bara snack? Jag blir lite trött. Deep state. Deep state ligger bakom, men är det de som genomför? För det här är planen. Det här var planen, absolut. Nej, det här är ett spel. Det här är ett spel. Det gäller att människor visar styrkan att stå emot. Och rättvisan kommer. Jag tror att det här står för att det här är ett sätt att väcka oss. Jag har varit så arg när jag läste det här. Jag har varit tokig. Jag har varit riktigt asförbannad. Det är väl det snällaste jag kan säga. Ja. Men jag tror det här är... De tror säkert de är med i studion. Ja. Det tror de säkert. Jag tror det är saltvatten de kör. Ja, det är strategi. Det är strategi. Jag hoppas korten har rätt. Det vill jag. Vad är det för dag idag? Onsdag? Ja. Vi har 2 dagar kvar på semestern. Ja. Vi får väl se om det blir så att vi ses nästa fredag då, kanske. Ja, inte den här fredagen. Nej. För då ska vi ha ledigt lite. Ledigt. Hörni, tack för att ni tittar. Ja, ha en riktigt bra onsdag. Hoppas vi på riktigt bra goda nyheter nästa vecka. Ja, massor med bra nyheter. Ja, det vill vi ha. Hey, what are you up to? Hey, what are you up to? Nice day out. Nice day out. What are you doing? You want to go over the rock? Bye.
Ooh.